sagt väldigt mycket bra grejer, tycker jag. Vi tänkte vi kör en presentation för varje grupp, helt enkelt. Och ni kommer inte kunna hinna säga allt ni har sagt. Utan då får vi se. Ni kan väl berätta lite om ni har lyckats gå fram till några av de här grejerna som ni var. Några godbitar som inte var viktigare. Allt är viktigt men inte något som man vill prioritera. Så jag kan ju berätta att den diskussionen gick också ju. Och så. Så tar vi det. Sen tar vi en avslutning med hur går vi vidare med det här. Mm. Yes, vilken grupp vill börja? Grupp 1, vi saknar den. Ska ni vänta? Kommer den tillbaka eller? Ja, det tror jag. Ja, jag hoppas det. Grupp 2 då? Det var kommunikationen. Ja, ska vi börja? Ja, vi har försökt komma få 3 eller 4 olika grupper av förslag. Vi har grupperat dem i 4 grupper kan man säga. Det första handlar om stadsplanering, förändrad stadsplanering. Att vi ska skapa en landstad för mindre bilresor och mer kollektivtrafik och cykling. Mm. Och i samma kategori, bygga nya stationssamhällen utanför Göteborg. Så att minska trycket på att bygga nytt här inne. Mm. Och sen stäng allén för biltrafik. Det är väl de 3 förslagen inom stadsplaneringsområdet. Bra, det konkreta förslag. En kategori här, grupp 2, handlar om utbyggnad av ett spårburen trafik. Att vi ska bygga fler spårvägar. Satsa på duospårvagnar som kan köra både på järnväg och spårvägar. Snabba spårvägar. Högbanan. Spårtaxi, bygga ut järnvägsnätet, trådbussar, att man ska kunna ta med cykel på tågen och eventuellt spår till Torslanda och Öckerö färjeläge. Och så har jag talat om att man även borde bygga ut skärgårdstrafiken med båtar, till exempel snabbfärjor som kör direkt från öarna och in till centrum. Jag tror vi talade någonting om Älvshamnen också. Jag minns inte om vi skrev någonting om den. Ja, den tycker jag är utbyggd så det behöver man inte nämna. Och lite andra förslag som också kom upp i en fjärde grupp. Det var väl alternativa bilpooler. Jag minns inte riktigt vad det innebar. Men... Ja, det var väl att det är olika bilmodeller. Ja. Det är att om det ska fungera och bli attraktivt till exempel för skärgårdsborna så måste det vara att om de ska välja om de inte ska ha egen bil utan anlita en bilpool. Om de då bara har småbilar och de behöver en lastbil så ska de kunna tillföra det då. Därför är det viktigt då i exempel i Göteborg att det finns ett stort nätverk där de, om de bara har kanske ett par lastbilar så kan de flytta dem till de olika poolerna och så vidare. Och från färjan kan han sitta där och beställa den här bilen. Ja. Och ett annat sånt där alternativt tydliga förslag. Utbildning av politiker i trafikvetenskap. Ja, det är bra. Suverän. Ja, det var det. Ja, bra, för ni hann aldrig komma till att prata om vad, någon prioriteringar, eller hur? Nej, det var allt är bra. Nästa grupp. Var det ta ettan? Är ettorna här nu? Men vi kan ta den då. Ja, så vi kan komma till ha den här annars. Vi kan ha det här. Vi får hjälpa mig. Ja, vi får hjälpa oss. Det har nöd och nötter kvar. Eller? Så vi har inte gjort prioriteringar. Men det var väldigt mycket som har kommit upp redan. Vi pratade också om trafik- eller samhällsplanering. Att det är ett problem att stan är byggd, Göteborg är byggd för att den så gles, byggd för biltrafik. Och att man skulle kunna blanda trafikslagen med att det är byggt för ett väldigt uppdelat hierarkiskt trafiksystem.
Vi pratar om att man behöver ta utrymme från bilarna och ge åt kollektivtrafik och gång och cyklister. Vi har några konkreta förslag på förändringar där. Stoppa Marieholmstunneln till exempel. Stoppa Marieholmstunneln. Yeah. Såklart. Såklart. Bygga spårvagn till Backa. Ställ om bilindustri. Till mer hållbar industri. Snurrar du? Pratar vi mer om... Snurrar cykelkomplexet. Ja, precis. Vi pratar väldigt mycket om cykel också. Cykelentusiaster i gruppen här. göra cykeln till norm istället för bilen är väl en sammanfattning. Är det livet lättare för cyklister att anpassa mer efter cyklarna istället för bilarna? Med allt vad det kan innebära. Precis. Sen ser vi också in på... det här kom in lite på slutet. Någon sorts attitydomställning att behöver och kunskapsspridning. För att man ska kunna diskutera den här frågan så krävs det att man vet vad det handlar om. Så kunskapsspridning på alla nivåer. Och sen så tycker jag också, eller det slänger jag på att ta ner besluten på mer lokal nivå och mer medborgardeltagande. Så att det inte bara är politiker som ofta kör till själva. Alla får man lite tycka till. Jag har bara en reflektion sådär. Jag var med och grundade Göteborgs miljögrupp en gång i världen när de fick alla kvartfrihet att göra. Och miljöförbundet så också skapades. Och där fanns en diskussion då om, som kommer upp nästan alltid, de som vill, som jag ser de stora grejerna som man tar de strukturella frågorna, politiska, och så de som vill dela kring bygga cykelställen. Va? Och det som det löstes i alla fall på den tiden i miljörörelsen var både och. Att man måste ta... De som jobbar, det kommer alltid att folk ska jobba med väldigt konkreta saker och det har en poäng. Ja. Men man får inte glömma bort de stora strukturella sakerna. Det dyker upp där också, det så, men det hänger ihop. Du nämnde om det här med att blanda olika trafikslag. Tanken var ju att man då skulle, vilket tillämpas kan man säga i Holland, att man i en mindre stadsdel mycket väl kan ha en blandning av trafikslag under förutsättning, alltså att både bilar, cyklande, gående, lekande kan samsas om man visar stor hänsyn och att man sänker hastigheterna eller hastigheten alldeles bestämt, och då för att göra det så måste man kanske också bygga om gatorna rent praktiskt, så att bilarna går sönder om man kör för fort eller något annat sånt bra sätt att liksom begränsa hastigheterna. Och det skapar ju, och det skulle ju mycket väl gå att göra i en liten stadsdel under nuvarande förhållanden. Det finns alltid vägar man kan välja då som man börjar det här på. Annars är ju trafiken som den är nu då väldigt hierarkiskt uppbyggd med större haster som avtal om man väljer andra vägar. På det sättet är man tvungen att göra omvägar också för att komma fram dit man ska. Men på detta sättet så kommer man dit man vill en gång. Intressant. Så vi har ju några grupper kvar, vill ni ha några avslutande ord innan klockan 8? Nu kan vi gå vidare till nästa. Om ni var färdiga? Ja, nästa grupp. Ska jag ta den? Grupp 3, vi tog upp allt ni andra har svarat på. Nästa. Mycket detsamma, i alla fall. Dels upp mycket om cyklande. Vissa vill ha mer cykelbanor, andra för mig vill ha färre cykelbanor. Men precis som du säger, att man ska kunna samsas i trafiken och ha den här delad plats i stan, jag tycker det är väldigt viktigt. Men vi hade prioriterat, och vi kom inte överens alls, inte det minsta. En sak som vi kom överens på var att främja bilpooler. Att man verkligen satsar på att få det här så att man kan
låna en bil när man behöver den. Så slipper man behöva egen bil, så har man chans att ta en annan sätt och resa sig. Utöka styr och ställ. Jag tycker det är lite grann spark in på leden upp med dörrar. Det är osäkert. Och det som jag tycker är den allra viktigaste, att sänka hastighet till 30 i tätorten. Jag menar inte på de stora leden, inte på motorvägen, men här utanför oss. Då ska det vara 30 så självklart. När folk har rörelse i gatan. Vill lägga till någonting annan i gruppen där? Som var Ians grupp? De gick hem. De gick hem. Det var ja, jag vet inte om jag har något att lägga till direkt. Jag tycker fortfarande man ska ha bredare cykelbanor som i Holland. Jag gillar det sättet, men okej. Jag tror man kan kombinera det. Som sagt, han sa ju att de använder systemet i Holland. Så att då tycker jag man kan kombinera det. Kombinera alltså? Ja, man har bredare och tydliga cykelbanor. Alltså, när de har en cykelbana så har de en annan färg på det. Man ser, ja. De har en totalkant. Sen, alltså, här har vi ingenting. Vi har skitcykelbanor. Uttryckligen. Jo, en sak. Som inte han sa. De har en sak i Holland också som jag gillade. De har alltså... De uppmanar folk att köra till en parkeringsplats som ligger utanför stan, så finns det ett lokaltåg eller någonting, någon sorts lokaltransport in till stan. Och så brukar det vara gratis så man kan åka, så man uppmuntras alltså att parkera där. Ja. Inte in i stan, det är inte med trafiken in i stan, precis. Tack. Precis, pendelparkering. Ja, något i den stilen va. Ja. Bra. Är det sista gruppen nu eller? Ja. Hallå? Ja, grupp 5. Precis. Kort att Stina också. Vi delade upp det hela i tre grupper här. Problem, förslag och vision. Kanske. Ja. Vi har flera. Problem hittade vi i några stycken. Vi har till exempel Lundbydelen heter Visningen. Som skär av norra älvstranden från resten av Visningen. Det måste lösas på något sätt. Sen hade vi då problemen med kollektivtrafik överhuvudtaget till och från Hisingen. Det finns egentligen en väg som kollektivtrafiken tar och det är Göteborg. I huvudsak det går några busslinjer över Älvsborgsbron och det går några busslinjer genom Pingstadsbron. Men de går ju liksom inte till den centrala Hisingen då, det som kallas för centrala Hisingen. Sen har vi, ja, vi börjar med Linnégatan, så det har jag nämnt förut. Vill jag inte ha som en genomfartsled, eller hur ska jag kalla det, en genomfartsgata överhuvudtaget. Jag föreslog det i gruppen, min tyckte att det kunde vara lämpligt på till exempel stänga biltrafik helt hållet mellan Prins och Plantagegatan eller i Hållplatsen Prinsgatan. Alltså. För där rör sig väldigt mycket folk, springer över gator och över spårvagnsspår också, så att där är incidenter nästan varje dag. Så inte tala om hur det ser ut nere vid Järntorget då, som jag också sa. Sen har vi Järntorgsmotet. Trafikljusreglerat. Där det borde varit en rondell. Egentligen. Och jag ser heller ingen anledning personligen då, det nämnde jag till gruppen inför idag, att det ska vara så förskräckligt många filer i Järntorgsmotet. Om man har två filer och den som är längst till höger hela tiden springer ut till höger, första bästa, och sen så blir vänsterfilen högerfil till nästa avfart. Så flyter det. Elegant ju. Och då behöver vi inte trafikljusen nere vid Järntorget heller. I synnerhet om vi stänger möjligheten att komma till och från Linnégatan. Som jag också har en vision om. Annat förslag, Söderleden. Avfarten mot Sisjön. Och trafikmöjligheterna i Sisjön och synnerhet kollektivtrafiken där, den är inte bra. Vi hade en idé där om att spårvagnen som går till Mölndal skulle fortsätta till längs med leden där och bort till Frölunda. Och sen hade vi en text till här då.
Ja, spårvagn Sisjön runt dessutom. Jag har för mig att det går en busslinje som cirkulerar runt i Sisjön där. 84 eller 88 eller vad det kan heta. Men det går inte tillräckligt borta så att man ska vara attraktiv. Nej, de har ju en buss på morgonen som går från Korsvägen till Sisjön, men den är ju fullsmockad så att folk ofta står på den. Så någon bit och man är klockan 6-7 på morgonen så är det inte så kul att stå i 20-25 minuter tills man kommer till sin arbetsplats för att börja jobba. Det är 186 vi pratar om då. 186, ja precis. Förslag? Inte på något problem då, som vi nämnde då, utan infartsmöjligheten att köra bil in i Göteborg centrum är alldeles för enkla. Får ta det lite fortare. Ja, det kortar av lite grann. Ja. Så stryk några tillfartsvägar helt enkelt, alltså stäng helt hållet. Satsning på elbilar, speciellt i början då i kommunal och landstingsregi. Och laddningsmöjligheter och subventioner då för privatpersoner som använder elbilar. Gratisparkering, parkering kanske. Vi har skattefinansierad kollektivtrafik. Större utsträckning än vad idag. Oslo-modellen med bort E6-an. Då man har ju så att E6-an går under stan istället för tvärs igenom. Lite grann går den ju under i sig då, under Göta älv, men det räcker inte. Ett förslag i med arbetslivet kan hjälpa till också, eller arbetsgivare då, 4 dagars vecka. Just det. Alla får en dag ledigt i veckan, fast då vill väl alla ha fredag förstås. Nej, det är ett system också, att man jobbar 3 dagar ledigt 3, och så jobbar man lite längre de dagar man jobbar. Det är också ett sätt då. Enklare. Nu ska vi se, här står det broar för gång och cykel över älven. Det är också någonting, det har ju dividerats om lite genom våra visioner. Om vi går lite snabbt över på dem då. Fotgängare och cyklister ska prioriteras i första hand. Och det ska då i förlängningen innebära mindre stadsytor till bilar och parkering. Man ska dra ner på reklamen för bilar i media. Och en riktigt långtgående vision då, nästan bilfri stad. Så ser det ut. Wow. Då tar ni hand om det som ja. Ni ser det som precis. Tack. Spännande att höra och göra det här. Ja. Då går vi de sista minuterna. Alltså vad händer sen nu? Vi går vidare. Och vi tänkte 2 grejer som vi har tänkt nu. Först att vi ska ta in det här och dokumentera det. Sitta och skriva in allt det ni har skrivit. Försöka tyda det så gott det går. Och sen tänkte vi skulle sätta upp en provisorisk enkel hemsida där vi kan lägga upp det här på. Och det kanske in de här staden idag, vi kommer inte hinna få till någon ordentligt snygg bra. Men att vi vill ändå få upp någonting så att man kan bara lägga ut det på en gång. Och så vi tänkte väl få ihop det här och få upp det. Någon har förslag, vi tänkte WordPress, är det eller något annat? WordPress. Det funkar. Ja, precis. Någon som vill hjälpa till att göra det är välkommet. Så det är vi kan skicka ut det här. Vi har ju, om ni inte skrivit upp er mail så gör det. Så tänker vi antingen skriva ihop det här och skicka ut det först. Och ni får komplementera eller liksom rätta det vi har skrivit om vi inte om vi har skrivit fel eller lägga till formuleringar. För det kanske inte är allting är med här. Så nu får ni lägga till eller ändra liksom. Så. Och antingen gör vi så och sen lägger vi upp det. Eller så lägger vi upp det på en gång och så får ni direkt ändra. Eller på något sätt. Vi skickar ut och berättar hur vi gör. Sen det andra.
Det är väl att vi, eller var det konferensen? Ja, precis. Ja, att vi tänker oss att det blir en omställningskonferens i oktober, 12-13. Vi hade den förra året och vi kör den igen i år. Och den 13 är en lördag. Och då har vi tänkt att hela eftermiddagen ägnar oss åt en stor open space med staden vi vill ha, där folk får gruppera sig i tema nätverk igen. Och där är det kanske till exempel trafik- och stadsplaneringsfrågor kanske kan ligga tillsammans i en sån workshop. Ja. Och där är vi också intresserade av folk som kan tänka sig att underlätta trafiktemat. Så om någon känner sig manad till det så kan ni höra av er till mig eller Malin. Sen har det funnits en tanke att man kan som de här nätverk, att man startar nätverk inom teman. Så det här är ett trafiknätverk, att man träffas flera gånger och att man kan utveckla de här tankarna och bygga vidare på det. Och även kan arrangera öppna seminarier där man går ut till allmänheten mer bredare, bjuder in och diskuterar de här frågorna. Och ja, det kan vi se vidare. Det är ju öppen i den här staden vi vill ha, hur den processen ska gå till. Håller vi på att ta fram så exakt. Hur ska det gå till? Vad ska vi göra? Vi utvecklar det också, att alla ska kunna vara med och ta fram det. Så det här var första provet igen på ett sånt här. Så det var spännande. Så ni får gärna komma fram, eller ni kan gärna komma, nu ska vi sluta i tid och sådär. Men ni kan i alla fall komma och ni vill säga alltså vad ni tyckte om hur det här upplägget för kvällen, hur det funkade. För det är också om man ska göra det här inom andra ämnen. Om det funkar att göra på det här sättet, om man ska utveckla det på annat sätt. Och så vidare. Så men har ni några andra tankar om hur man kan gå vidare? Hur man uttar sina saker vidare? Tyckte ni det lät bra med att vi på omställningskonferensen? Som är tar då. Ja. Ett sätt är väl att sätta sig in i översiktsplanen och det som redan är bestämt, så att man inte kanske lägger ner väldigt mycket tid på sånt som är helt omöjligt att genomföra. Alltså, så att nu har man ju, att det är Västra Götalandsregionen nu som gäller, och det är lite svårt att ändra på det. Utan nu så är det den regionen då och den, de tankarna. Ja. Två korta. Vi pratar om politiker också. Det är väl trevligt att bjuda en politiker från trafiknämnden, möjligtvis, eller vad är det de med nämnden? Att ha någon att prata med. Och som just kan prata om det, som att säga att det är omöjligt att genomföra. Eller, ja, att få lite respons. Det måste trycka. När ska den där cykeldemonstrationen vara? 22 september. Vad sa du? 22 september. Hade du någonting? Ja, till exempel att man kan gå via studiecirkel. Just det. Vilket några av oss redan håller på med faktiskt. Ja, precis. Det får ni jättegärna. Eller så här, vi skickar ut kontaktlistan också, eller? Det kan vi göra om det är okej. Om ni tycker att det är okej. Och det är väl sådär så med kontaktlistor och sådär att man är lite varsam med dem och liksom inte bara mailbombar med events och sådär, men så att ni vet, så att ni kan hitta varandra och sådär. Och ni får gärna höra av er till mig eller Malin liksom, om ni känner att jag skulle vilja ta ett initiativ och kanske göra något mer med det här nätverket och sådär. För det också, finns det intresse, tror jag, om man skulle göra en till sån här trafiknätverksträff och fortsätta utveckla här? Absolut. Men ta med politiker så här. Var det jag? Eller var det? Fast det är inte ju så vi slipper mobba i personalen. Ja. Men vill gärna in en politiker som man sa. Just det, så man skulle, när vill man ha en sån träff? Vill man ha den innan sommaren eller till hösten? Det ska vi ju ta innan omställningskonferensen. Ja, kanske till hösten, men innan omställningskonferensen. Mm. Det är lagom. Mm. Då kan man ju sikta på det. Ja.
Men då var det väl ganska... Och sen när man är intresserad av staden vi vill ha som sådans, som process och projekt, då kan man också komma sig till. Tack så mycket för att ni var här idag. Tack. Ja. Tack.